Andra gången längre ben, men det hörde jag inte. Ja, ni var på skräckfilm. Vi ska spela en... Arne Kommen är något av Friasens... En av Friasens fäder. Finns en annan moder också till Friasen. Men här kommer den efter en av fäderna. Och den heter... Men det är en blues, så det är inga konstigheter sådär. Han skrev väldigt fina låtar. Här kommer en av dem. Den heter When Will the Blues Leave? Eller som det hade hetat på söndagarna när jag var liten. When Will the Blues Leave? Okej, jag kan inte göra det.